You love me? I do love you. Come on. You love me or not? I love you. You love me? I love you. I love you too. Jättesnällt. Jag har funderat väldigt mycket senaste tiden. Det är så mycket saker som... Det är viktigt att det blir rätt det här. Men va? Så det vore verkligen roligt att träffas. Nej, jag håller käften. Jag pratar ju i telefon. Stopp, stäng av det där. Stäng av. Oh. Nu ska hela världen få se vad Sonny Hoffman och hans mirakeldroppar kan uträtta. Skål!